tipsälskare och välkommen till en ny vecka av Trespekt. Herregud som det blåser alltså. Ni ser här, vattenståndet har gått upp med nästan 2 meter här i Bunkeflo. Och det är ju nästan fara för husen. 2 andra lag som har fått vatten över huvudet. Ja, det är båda lagen i match nummer 1 och då är det West Ham som tar emot Liverpool. Herregud, alltså det är 2 stjärnspäckade lag. Men egentligen så får inte något av lagen ut det där lilla extra. Vem tror vi mest på? Jo, faktiskt 1. Ja, herregud. Vi väntar på vändningen efter förra veckan när tips-SM drog igång. Då blev det ju 8-1. Förra helgen, ja, då räknade vi med mycket, mycket mer. Och jag trodde på många jättor. Men så blev ju inte fallet för dem. Ja, de uteblev ju helt och hållet. Och därför blev det en ny 8-rättare även denna helgen. Då blir vändningen denna helgen istället som kommer. Och då är det ju match nummer 2. Det är Huddersfield och det är West Bromwich. 2 riktigt dåliga lag för tillfället. Men hemmalaget har visat att man är starka på hemmaplan. Hemmaborgen. Nej, det blir en 1. Kom ja, kom ja. Milton och Newcastle. Ja, de jagar nya poäng. Det är 1 i match nummer 3. Tidig morgon. Southampton i match nummer 4, ja de har inte vaknat. Så inte jag heller. Men bortalaget Burnley, de har vaknat. Fin skräll igår mot Newcastle, det blir 1-0. Det blir skräll även på lördag, det blir 2. Match nummer 5, då är det 2 lag som antagligen kommer ligga i de nedre regionerna när vi ska sammanfatta säsongen. Och då är det Swansea mot Brighton. Brighton är svårslagna för tillfället, precis som nykomlingar brukar vara. Men mot Swansea tror jag det kan bli lite väl tufft. Vi kommer ha 1, men här behöver vi gardera. Ja, innan vi ska avsluta Premier League helt och hållet så måste vi ta upp 2 grejer. Första grejen. Ja, det var ju Fantasy Premier League som vanligt förra helgen och då fick vi faktiskt 51 poäng. Vilket gjorde att vi klättrade upp till en fin 6:e plats i Trespektligan. Så att nu är vi med på spåret igen där. Och vi har knappat in på toppkonkurrenterna. Men nästa helg, ja, då kan det bli en riktig marig helg. För på söndag då är det ju 2 heta matcher. Det är Manchester City mot Arsenal. Och det är Tottenham mot Crystal Palace. Nej, jag skojar. Inte den sistnämnda. Den spelas på söndag dock. Men det är ju Chelsea mot Manchester United självklart. Så det är ju 2 riktigt mariga toppmatcher som kan sluta helt och hållet. Så att det krävs nog lite finslipningar även till nästa helg på Fantasy Premier League. Jag vill också nu, det är andra grejen, påminna er hur vi har tippat Premier League denna säsongen. Så kika här. Ja du Simon, det börjar bli lite småkallt här, eller hur? Ja, nej, nu börjar vi värma oss lite. Det kommer bli en stekhet säsong. Och ja, där fick ni se filmtrailern till Premier League-filmen. Där jag och Ville tidigt i somras tog ett dopp i 13-14 grader och tippar Premier League-tabellen. Så kika gärna på den filmen. Nu hoppar vi över till Championship och den kommer vi ju gå igenom väldigt snabbt. Men jag väljer att ta med en väldigt säker spik här. För det är väldigt få gånger jag hittar säkra spikar i Championship som denna lördagen. Och jag är ju ett fan av en riktigt fin anfallare i Aston Villa. Och då pratar vi om Jonathan Kodja som bara öser på. Och det kommer han göra på lördag. För då möter man ett Sheffield Wednesday som faktiskt inte alls får ut samma intensitet som man har fått de senaste säsongerna. Och där är väl egentligen inte någonting som tyder på att det kommer vända heller. För spelet är väldigt håglöst och fattigt. Så här kör vi en spikjätte. Hur resten av raden ser ut, ja det ser ni faktiskt här bredvid oss.
Som vanligt blir det ju faktiskt 64 orders, för det är ju stryktips SM del 3. Så det är ju denna veckan och tre helger till vi kommer att köra på det. Sen hoppar vi över till det vanliga 128 kronor ordern. Nästa vecka, ja då är det ju en ny vecka som vanligt, och då är det en ny respektfilm. Och då kommer vi upp i 99:e filmen, det vill säga vi är snart på 100. Så vi nådde faktiskt målet förra veckan, vi kom upp i över 100 prenumeranter, vi är uppe i 102 nu. Yes! Men den ska stiga, så bara klicka på prenumerationsknappen och gilla filmen, dela filmen. Och gilla oss på Facebook och Twitter och hela köret, så blir jag ännu gladare. Vi ses nästa vecka. Lycka till på Tips SM denna veckan. Och så ses vi helt enkelt. Ha det gott. Ciao. Hej hej.